Boys, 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 it's your boy King Frank on the mic. Unfortunately, due to some technical issues, we have some missing footage from the beginning of the game. We missed out on the first few minutes, which includes the first three kills. We was lucky enough to save the second kill, and here you have that sexy headshot snipe in slow motion. Oklahoma, that was a hell of a snipe. But first of all, guys, make sure to like, comment, and subscribe if you haven't already. And enjoy this 18 kill duos game with our main man, Balsa. La la, yeah. La la, wait till I give my money right. Oh. I had a dream I could buy my way to heaven. When I woke, I spent that on a necklace. Skönt att slippa gå runt den jäveln. Ja, det är det verkligen. Folk som fightas in i tiltet. Ja, så du har lite, eller? Ja. Han doppar ner, jag är med på sniperna. Snyggt! Gått mot East. Ja, ja. Fight, där ser jag. Han är här nere. Han måste gälla nere. Du löser dem. Jag kollar, på dem som kommer från East. Ja, han är här! Jävlar vad rädd jag blev. Tog två här. Ja, jag pushar med nu. Okej. En ö, men fan. Knockade hans kompis. Ja. Döda honom. Hans grejer. Vill du veta det andra? Ja. Du har märket, va? Jag har tre märket. Ja, nice. Jag ska luta dem här bara. Ja, gör det. Jag det är så jävlar, han bara satt i gräset och väntade på mig. Så jag bara, okej. Okay. Nice, den. Behöver en mini. Ja. Åh, oh, shit, tack. Ah. Ah. Woho! Berget West också. Och då fightas där. 2-5. Åh, jag knockar han! Oh, 2-42! Du skojar! Oh my god! Ska vi pusha upp, eller? Åh, oh, oh, de skjuter uppifrån, Har du mini över? Ja. Droppa henne, Okej, de har ju koll på oss i alla fall. Ja. Nej, här! Här! Två stycken här! Close, eller? Ja. Är det ingen kill? Vi tar fem på han. De är iset här. Akta på, akta snipe på dem nu. Jag vet. De är inne i huset. Jag vet inte om vi ska alltså, gå, vet, hide left. Jag tycker vi går mot cirkeln och sen bara bli upp där, för de måste komma till oss ändå sen. Vad säger du? Ja, jag köper. Jag tar en bounce här hon. Ja. Var la du den? Där. Oh, jag kommer med dig.
De kommer ner, de kommer ner. Vad sa du? De behöver klättra ner från berget. Ja. Eller de bygger upp där. Jag ska kolla på dem där borta. En är jag ganska långt ner, en är uppe. Jag har koll på dem, jag har fightat mig innan, alltså. De kommer här borta nu. Kommer den. Snygg. Han är, här ju. Så. Tagga den han längst upp. 19 ja. Snackar. Han är RPG här igen. Här, jag lämnar ner, fuck. Jag tror ingen skada. Knockar du en eller? Dödar han också? Ja, nej, dödar båda alltså. Okay. Men de måste komma till oss. Jag vet. Jävlar. Taggar han längst upp, Wailer. De bygger neråt tror jag. Ser de inte. Ser inte heller. Jag tror de kanske hyllar upp lite för jag ska ha 90 på båda. Ja, jag tror att det är ett skit nog. De kommer ju börja pusha snart. Talar jag ditåt jag. Jag kommer vänta lite. Sen när de kommer. Jag har en bounce och sånt. Ja, det är perfekt. De kommer ner nu, En låsa. Han lockar också. En lockar. Ja. Uff, där har vi det. 18 kill game. 18 kills! Den går out on YouTube, bro! It's going to YouTube! Guys, listen up. If you enjoy King Frank's content, make sure to like, comment, and subscribe to the channel. I'm fucking pumped, guys. Let's fucking go. 18 kills. Yeah. Boom! That's how we do it. Let's go. Until Sally, I was never happy. I needed some